YouTube-kanal så har jag skapat en YouTube-kanal. Tyvärr, nej, det är inte så kul. Men, ja. Så jag filmar lite haula och sånt. Men jag vet att ni kommenterar och prenumererar. Kommenterar i videon. Vad ni vill att jag ska göra här. Så, ja. Men jag kommer att göra lite haula. Det kommer att komma ett något gigantiskt paket hem till mig på julafton. Så, jag kommer filma en dag efter julafton. Så, det kommer fler lite haula och lite sånt. Så, hej då! Kommentera vad ni vill se i nästa video. Så, hej då!